Hur många månadsdans har du haft då? 20? 50? Räknar du med på den listan? Ja. Vi låg ju aldrig samman. Jo. Är du här? Har han inte förtalt att du är bestemor då? Han har inte snackat med någon på flera år än. Här har du ett utvalg av kista. De kallade dig alltid för charmören och hatade att det blev slut mellan oss. Det blev aldrig slut, det tror jag bara. Stygg, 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 stygg. Stygg. Vi gör vår egen kista. Det är för bred. Skjønner ikke at din bestemor orket å være sammen med deg i 60 år. Tror du at din bestemor var et helgon? Hun satt og gråt masse i kirka. Et eller annet må du ha gjort mot henne. Life was once too short for all the things we'd do. The shots we'd call and endless summer without a home. Promises were meant to keep. Nighttime wasn't meant for sleep. A love story at its peak. Jag har en kärleksdag och vi ska gifta oss. Ja, varför måste du fortälla mig det? För jag kanske har gett någon förhoppningar eller något sånt. Jag har nog gett förhoppningar.